Jag tycker det är mycket svårbedömt och osäkert läge, och någon närmare prognos om börsen vill jag inte göra. Men skulle du säga, har värderingen kommit ner så att du ser köpläge nu, eller tror du att det kommer fortsätta ner? Jag tycker att vissa bolag har kommit ner ganska mycket, och de tycker jag är köpvärda. Och vi har ju själva i Lundbergs investerat under senare tid i Sandvik, Skanska och Industrivärden. Mm. Några av era innehav som jag tänkte att vi ska prata om alldeles strax. Vi har ju stigande räntor som gynnar finansmän och skälper fastigheter. Ni äger både Handelsbanken och Huvudstaden. Hur ser du på utsikterna i de bolagen om vi börjar där? Ja, Handelsbanken kan ju gynnas av ett högre ränteläge. Och är ju i övrigt en mycket väl fungerande och välskött bank med en mycket, mycket stark kreditportfölj. Huvudstaden har en belåning under 20% och ett fantastiskt fastighetsbestånd på bästa lägena i Stockholm och Göteborg, så jag är inte orolig för dem. Och relativt fastighetsbranschen i stort, så tror jag att man kommer att klara sig väldigt bra. Och vi har ju här under första kvartalet sett hur Ryssland har invaderat Ukraina. Det pågår ett krig i Europa. När kriget väl är över så kommer ju återuppbyggnaden av Ukraina bli stort fokus. Tror du att Skanska kommer att bidra där? Vad jag vet så har Skanska aldrig varit verksamma i Ukraina och har ingen verksamhet där idag heller. Så att den frågan är ju alldeles för tidigt väckt. Mm. Den får väl hanteras i framtiden. Sandvik är ju ert största innehav. SMT ska särnoteras. Ser du att det kan bli aktuellt med fler avknoppningar? Jag har uppfattat att det inte finns några sådana tankar i nuläget i varje fall. Vad tycker du? Vad jag tycker om? Vad tycker du? Skulle det vara gynnsamt för Sandvik att knoppa av mer? Nej, jag ser inte någon naturlig avknoppning, och jag förstår av vad som har sagts senast i samband med kapitalmarknadsdagen att det inte är aktuellt. Utan SMT är det man kommer att knoppa av nu i sommar här. Det känns väl bra, tycker jag. Familjen Lundberg kontrollerar över 90% av Lundbergs, nästan 30% av Industrivärden, 29,9% av rösterna, vilket snuddar på budpliktsnivån på 30%. Kommer ni gå över den? Nej, det kommer vi inte att göra. Kommer Lundberg... Det har vi också gett klart besked om i en intervju häromdagen i Dagens Industri. Mm. Kommer Lundbergs och Industrivärden gå samman och bli ett? Det är inte aktuellt. Vad tycker du behöver göras för att lyfta Volvo på börsen? Det kan inte jag svara på. Jag tycker Volvo är ett mycket välskött, fint företag med en bra ledning. Och har ju presterat fantastiska resultat under senare år. Det är ett jättefint företag. Så i den här börsmiljön har man åkt med ner som väldigt många andra fina företag. Så det är väl bara att fortsätta att sköta verksamheten bra. Det bör ju alla företag eftersträva. Annat som också tagit stryk på börsen är ju tech- och tillväxtbolag. Även utanför börsen har vi sett till exempel Klarna bara häromdagen redovisa en miljardförlust, samtidigt som en stor del av personalstyrkan får gå. Hur ser du på den här typen av olönsamma bolag? Jag har väl alltid haft lite svårt att förstå de här värderingarna och att bolag värderas upp så högt när man inte kan prestera vinster. Att för mig kommer det inte oväntat. Och krypto och andra risktillgångar har ju också backat kraftigt i den här miljön som vi befinner oss i just nu. Ser vi en långsamt sprickande bubbla, eller hur skulle du vilja beskriva den här miljön som vi har sett det senaste året eller åren? Ja, vi har ju haft en miljö med extremt låga räntor och extremt god tillgång på kapital som har gjort att man har kunnat expandera med lånade pengar väldigt starkt.
den bubblan uppfattar jag har spruckit nu. Det finns inte alls samma tillgång på pengar för riskkapital och räntorna har ju gått upp ganska kraftigt. Så att det är en ny situation vi har hamnat i nu. Mm. Hur reagerar du i den miljön som vi befinner oss i nu? Vi agerar som vi alltid har gjort och fortsätter att investera i de bolag vi tycker är intressanta. Fina svenska kvalitetsbolag. Och gör det i en takt som vi klarar av utan att öka skuldsättningen särskilt mycket. Hur ser du på konjunkturen och den svenska ekonomin just nu? Ja, osäkert. Svårbedömt läge skulle jag säga. Men att det kommer förmodligen att bli en avmattning i konjunkturen. Det tror jag vi ska räkna med, men till vilken grad är väldigt svårt att säga idag. Men ser du risk för recession? Det finns väl risk för recession, men jag säger inte att det blir recession. Jag säger att det är svårbedömt, men med största sannolikhet en avmattning i konjunkturen.